Tystnad. Tagning. Adventskalendern. Adventskalendern. Adventskalendern kommer här. Och så har vi en tradition i familjen också. Vi måste rimma till varje paket. Glöm inte det. Har du något? Ja, okej. Okay. Får höra. Här var gräddhöjden. Den har jag gjort i slöjden. Bra! Både rim och budskap. Det gillar vi. Va? Vad har du gjort i slöjden, Gabriel? Den här. Vad är det för något? En stav. Ja, ah, fin. Är det Moses stav? Okej, okay, coolt. Kan ni några andra rim då? Testa lite. Kim, Kim. Bra. Kim. Ja då. Snyggt. Vad är det då? Kim. Jag kan vet. Mat, fat, lat. Bra. Ja, tänk lite mer att det ska vara lite mer som rap när ni kör rimmen, okej? Okay? Lite som här. I don't go to school, cause I am cool. I am a bird, I am not a nerd. Okej? Okay? Är ni med? Okej. Okay. Typ så. Ja. Exakt, nu snackar vi. Bra. Okej, jag tror jag fattar. Jag ska ge min pappa en hatt. Då kan jag köra det här rimmet. Det här är inte en hatt. För det är en... Nej. Nu gjorde jag ju fel. Åh. Det här är inte en katt. Det är en hatt. Mm. Det är ganska bra, men lite övertydligt kanske. Det är bra om man inte avslöjar exakt vad det är man ger. Okej, okay, så här då. Det här är inte en katt. Inte heller en hatt. Ja, vad tycker ni om det? Ganska bra. Ja, man får inte reda på så mycket, men ja. Det rimmar i alla fall. Det är inte fel. Kan vi inte göra ett paket till födelsedagsbarnet också? Ja. Vem fyller år? Det är ju han vi har väntat på hela december. Åh! Är det snart? Ja, imorgon behöver du inte vänta längre. Oh, då ska du få se vem det är. Så skönt! Vad är det för dag imorgon? Julafton. Åh! Oh.